jag brinner för att se människor vakna till liv igen, till det välmående de hade när de var barn, men som de har på något vis missat i sin iver och blev vuxna och skaffa sig ett framgångsrikt liv. Jag älskar verkligen att se när människor inser att det enda som egentligen står i vägen för detta välmående, detta barnasinne, denna glädje, denna karisma, denna närvaro, det är något så futtigt som det egna tänkandet och att det bara är en tanke. Vi startade den här utbildningen 2018. För vi vill ge våra podcastlyssnare möjligheten till en riktig fördjupning i de tre principerna. Under 3 månader träffas vi vid 3 tillfällen, vilket blir totalt 6 heldagar. Och däremellan har vi ett flertal webinars och självstudier av våra utbildningar och alla våra ljudböcker. Och som bonus så blir de som vill medförfattare i en bok som vi skriver tillsammans efter kursen. Och de som deltar, det är alltid från företagsledare till olika sorters privatpersoner som vill må bättre och få ut mer av livet. Och vi har haft personer med kroniska diagnoser som har insett att de är helt friska och idag mår de riktigt, riktigt bra. Hotellet är ju helt magiskt, det är som en liten pärla där i. Och maten framförallt, urgod mat. Det här är ju vår premiumutbildning. Den är lite finare, lite djupare och lite bättre än allt annat vi gör. Så de som verkligen vill satsa på att förstå mer och dessutom kunna berätta det för andra i sitt yrke eller sitt privatliv eller kanske som entreprenör. Man kan ju bestämma själv vad man vill göra av det. De ska gå den här utbildningen. Är någon som funderar på att gå Thomas och Dennis utbildning skulle jag säga. Det är inget att fundera på. Jag är helt övertygad om att det ger vem som helst någonting att gå den här utbildningen. Du förtjänar också att må riktigt bra. Och hur länge ska du vänta med dig? Anmäl ditt intresse utan åtagande så får du alla detaljer kring utbildningen. Jag hoppas att vi ses där.